fram, vänder ut i allén igen och sen bär ut på banan. Och sen kommer det vara jättetrevligt där ute. Anmälningar, jag räknar, ni räknar efter. Någon som inte är klar? En! En! Jag hörde inte. En! En! Två! Två! Tre! Tre! Fyra! Fyra! Fem! Fem! Sex! Åtta! Sju! Sex! Fem! Fyra! Tre! Två! Ett! Kör! Kom igen, lycka till! Kosen är bland de första Kom igen.
Kajsa, kom igen nu. Kom igen Kajsa. Bra Kajsa. Bra Kajsa. Let's go!
Sí, algunos de son diferentes los sacos. Piro, Pablo, no hago como final. En el trío. Hela laget. Ja, några är där, några är där. Ska jag filma den när du studsar över? Nej. Oj, oj. Thank you.
Ja, jag måste springa i kapp. Ska du springa i kapp? Jag måste filma hela laget. Jaha, men då får du öka då. Kom igen, Erika. Varandra som nu redan låg igen. Kanon. Låg, låg, håll ner, håll ner. Kan du vara tysta? Jag kan själv. Kom igen. Vanja sprang lika fort som eliten. Jag hade också fått Vanja. Johanna. Men Hanna. Bra tjejer, snottar. Jo, Bragebacken kan vara att det är... Jag stod där och tänkte bara, det är inte så. Det var upp och ner också. Jag kan inte hålla igen. Gå längre ner mot flankarna, det blir mer plats där nere. Bra, kom igen, fortsätt, fortsätt. Mer, köra! Mer, köra!
Grattis! Så ja. Mina armar är helt slut, jag filmar. Utan det. Kom igen! Ida! Kom igen Amanda! Kom igen Amanda! De gröna kommer till fem varv. Ja, mina damer och herrar, vi börjar närma oss de sista deltagarna som tar sig emot den här varma, sköna, mäktiga dagen. Och så är det Golden Trophy, Göteborg. Men Amanda, kom igen nu. Får vi se extremfabriken. Vi kommer vara några stycken som är.